Hejsan och välkommen till Tyngre bänkpress, en podd som går i vågor, eller ja, den har haft en våg här nu. Det här är väl andra säsongen, skulle den som vill kunna kalla det för. Och det vi kommer fokusera nu på framförallt väldigt mycket tätt här i början, det är bänkpress-EM där Sverige skickar mycket och vi kommer ha intervjuer. Jag kommer försöka intervjua med så många jag kan, primärt på ungdom, junior och seniorsidan. Jag har nämligen så tillfället att idag när jag spelar in det här första avsnittet, och om många avsnitt kommer höra, så är det så att många av de här ungdomar eller juniorerna är hemma hos mig nämligen, så jag ska försöka riva av lite snabba avsnitt med dem. Och många av de här avsnitten kommer ni kunna hitta ifall ni söker på tyngre bänkpress, och då poddens avsnittsnummer sitter de i videoversion på YouTube också. Så det är det som startar igång med det i alla fall. Och som sagt, ett gäng juniorer vi har. Jag kommer ha samma frågor till alla, så poddarna kommer ha lite ganska liknande struktur rakt igenom, så man får samma information från allihopa på de olika delarna. Och sen så kanske det blir givetvis lite grenar som spretar iväg därefter. Men det är så det ser ut i alla fall. Och om ni gillar den här podcasten och vill stötta den direkt, så kan ni göra det genom att handla hos tyng.re/josef_eriksson, så visar ni uppskattning till podcasten där också. Men därför det är nu, så ska vi ta in första gästen för podden säsong 2, om man vill kalla det. I bänkpress får avståndet mellan händerna vara högst 81 cm. Conny har lång rygg. Han böjer den som en fjäder och skapar ett motstånd. Då har jag med mig Emil Lundgren, Emil Pressar. Vad har du för mellannamn, Emil? Jan Anders. Jan Anders Lundgren. Vi har ju några frågor här, men varför du är hemma och vi gör det här hemma hos mig? Det är för vi har varit ett gäng nu. Hur många är vi som ska åka på EM? Det är du, jag, Vilma, Steven, Oscar, Jonathan, Axel. 7 stycken är vi. Som omgås här nu. Har du haft det trevligt än så länge? Det har varit bra. Ja, det har varit bra. Hur gick det på plump nu när jag gick och hämtade dig här innan vi skulle köra? Det gick bra tills Rasmus kom. Med sina prison rules. Ja, han ser till att sabba för de yngre. Ja, det är så. Vi har lite frågor som jag kommer ställa till alla. De första är lite då saker. Namn har vi fått väldigt tydligt. Yes, varsågod. Hur gammal är du? Jag är 18. Jag fyller 19 ganska snart. 19 om några dagar typ. Så kanske när det här har släppts har du fyllt 19? Säkert. Hur länge har du tränat bänk? Just det där tänkte jag ut. Det är 4 år och 3 månader. 4 år och 3 månader. Yes. Vad väger du? Jag väger 74 morgonvikt. Jag frågar inte vilken viktklass du tävlar i. Nej, jag väger 74 morgonvikt. Okej, då så. All time high. Walking around in your weight class. Yes, fast inte nu, men inte eftermiddagsvikten. Så inte, nej, men alltså ändå morgon. Okej, då ja. Så. Och du tävlar i klass då 74 kilo. Junior, ska vi påpeka också. Junior. Men du håller ju seniornivån alltså ändå. 92,5. Eller, jo, du gjorde 92,5 på SM. Det är ju ändå... Och det är där vi kommer dit. Hur lång är du? Jag är 1,74. 1,74, vi är samma längd ungefär då. Vingspann, har vi mätt det? Ja, det är 1,74. Du är alltså, yep. Du är en symmetrisk... Så jag har inte bra och jag är inte dåliga vinklar. Nej, jag... du har vinklar. hur lång lyftväg har du? Vad vi fick det till idag, typ 22 minst. Jag tror det stämmer, alltså, för den är... Du har ju inte någon kort lyftväg. Nej, och Jonathan sa ju mellan 15 till 17. Och jag borde ju ha minst jag lika. Tror att du har kort, jag tror att du har längre än honom. Jag tror också det. Mm. Jonathan tror jag att mätte 17 på. Men så 21-22 cm lyftväg. Vad är ditt PB-bänk? Tävling som träning då? Tävlings-PB är 192,5 som jag satte på senior-SM nu i mars. Och sen är gym-PB-t. 200 touch and go. Och det gjorde du när du var... Jag var ungdom. Jag var 18 och några månader. Ja, då är du fortfarande. Men så du har gjort 200 i en liksom stil i en touch som mina touch and go-bänkar. Ja. Snygga. Röven var i, för en gångs skull. Brukar den sticka för dig? Alltså, när jag gjorde våren, där innan, du vet, när jag jagade 200, skrev den 200 innan 18. Mm. Om ni som har koll på mig kanske hade koll. Ja. Då var den ju aldrig. Men det var ju också switchen från... Eller IKT er, så blir det enklare också att ha den i. Ja. Vinklarna förändras ju. Vi kommer in på det med bänk lite senare också. Men då har vi lite, och då har vi lite, alltså, de senaste tävlingen, den gjorde du i mars.
Nej. Nej, du körde en serie däremellan, ja. Två till. Jag gjorde USM. Efter seniorsen var det USM. Sen var du här och tävlade. Där jag inte tränade så bra. Så vad gjorde du din senaste tävling är ju frågan. Det är 360 pounds. Nej, 350 pounds. 160 starka kilo. Du gjorde en bänk också. Ja. Vi kan säga så här. Alltså en... Men det var ju debut i riktiga klassen. Det ska ja, precis. Det var ju utrustad var ju... bänkpress som du gjorde för att... vi kan ta, du registrerade som ett utrustat resultat för att kunna vara med på utrustad SM i bänkpress. Som går nu i september. Så det, är... det vi kan säga, för din form nu är ju mycket bättre än vad den var i då. Ja. Så det kan vi säga, för det är ju också en, i och för sig den frågan kommer sen, så det kan vi ta då också. Jag skriver frågan ändå, så då går de händelserna i förväg. Och vilken klubb tävlar du för? Tävlar för Täby Atletklubb i Täby. Representing. Represent. Och du bor också i Täby? Ja, 5 minuter härifrån. Ja, du ser. Ja, det... Och har du haft några under det är jag som har skrivit, har du under året haft några skador, krämpor eller sjukdom? Yes. Ja, jag hade min första någonting nära en skada som jag haft det första gången på 2,5 år. Men det blev aldrig en skada som tur var. Men det var ju något du fick anpassa och kompromissa. För man såg ju på när du lyfte och formen fick ju en dipp också. Alltså det var att jag fick helt enkelt någonting nära en överansträngning i bröstmuskeln. Du tror inte det var en bristning? Nej, det var nog aldrig det. För jag kunde fortfarande bänka på så hög procent. Liksom. Ja, men det har jag, alltså jag hade ju en bristning i bröstet. Ja, då var det säkert en bristning. Men det var just att det gjorde ju ofta så ont att man kunde... Det gjorde inte till ont för man skulle stanna det helt. Men det störde träningen till mycket. Men kan man säga så här, kändes det som att toppstyrkan... Allt var liksom... Det jag brukar känna igen hos en bristning, att allt, det är lite stramare så. Men man har avsaknad av explosivitet. Ja, man kunde inte... Men toppstyrkan är ganska bra ändå. Men man kan aldrig trycka på riktigt. Ja, det är som att bänka i vatten. Exakt, ja. Ja. Nej, men så där hade du... Och den kom ju då under, alltså mitt i våren någon gång. Ja, eller det var... Vi tror att det var kanske typ så här flera block av intensiv träning utan någon deload eller så här restblock som jag brukar ha. Och typ för slitsamma variationer som jag tränar främst med. Så det var nog liksom, som du sa, jag är i bättre form nu än jag var då. Och det är ju liksom, det är inte en slump. Det är nej. Har vi lagt upp det så att du kan ju bara hålla den här riktigt bra formen under en ganska kort period. Ja. Sen så antingen dalar det eller så går det över gränsen. Och det, någonstans, för du var ju bra form innan. Exakt, ja, exakt. Och sen så höll det igång. Ja, man blir giro, och det är det jag själv nu inför EM har gjort. Att jag tog en lättare liksom sväng på typ en vecka. Inte för att jag kände att jag behövde det, men för jag har lärt mig att om jag inte väljer den så kommer jag tvingas till att välja den. Ja, men exakt. Och så gjorde jag, och det gjorde jag nu inför mina träningsblock i 18 dagar ungefär. Så innan det här, då gjorde jag ett sånt väldigt lugnt block och låta mig vara i dålig form för att sen kunna pocha under EM. Precis, ja men det är bra. Så där har vi liksom fått det. Så har du varit sjuk någon? Förkylning någonting? Ja, det händer alltid efter december. Så efter min 200-bänk när jag var i liksom bästa formen. Då där vid årsskiftet, så då har jag alltid haft så här från typ sommaren när det lätt blir lite mer utspädd träning till när tävlingen sätter igång igen. Då kör jag hårt så jävla länge. Mm. Alltså i 5 månader kanske. Så då blev jag sjuk under, det är mitt sommar, mitt jullov då. Alltså, där i januari. Men var det i år? Ja, exakt. Ja, alltså nu också. Och det hände också förra året. Ja, så okay, för det blir lätt så när man blir girig, som du sa. Och då blev jag sjuk. Men annars tror jag inte jag varit så sjuk som det störde träningen. Nej, men det är bra. Hur har träningen gått då under året? Och när jag menar året, och menar från början på det. Så du vet att du börjar året med en förkylning. Vi har fått svar på lite med krämperna, men annars så... Ja, sen gick det ju bra. Sen var det så här, då var det då att... Du var ju bra form på senior SM. Jag blev ju bra form ganska snabbt där, från att liksom var i inte så bra form. Ja. Och sen så dalade du nu igen. Och nu förhoppningsvis är jag minst lika bra igen som jag var i senior SM. Ja, men det är ju bra. Det är bra. Och då är ju då frågan, hur det känns inför EM? Mm. Det är väl kanske då, ifall jag tolkat det rätt, som att förhoppningsvis så ska det komma en formtopp här nu när det är dags. Att du är lite nedtränad. Som det du gjorde idag. Idag gjorde jag en 3 på 170 med 2 stycken stopp. Så först stannar jag på bröstet, sen kanske 1 decimeter från bröstet. Mm. Och då kan, alltså, vem som helst kan ju översätta det. Ja, men det är ju minst översatt en 3 på 170 med stopp. Mm. Och det liksom, det gjorde du flera sätt med ett bänkpass i ryggen från igår. Exakt. Och så vidare. Så det är ju liksom, du gör ju de här prestationerna inte i slag någonstans också. Ja. Så det är ju, minst som du säger, att du skulle vara minst i samma form som på SM. Tror jag med. Och då är frågan som kommer då, hur liksom, vi kommer förmodligen tävla på en hårdare lek och dyna på EM. Jag har inte fått svara av arrangören på det än, men... Vi kan tippa om man följer mönstret. Troligen kommer det vara det. Och ifall du kommer in på samma form som du var på SM,
eller lite bättre, det kommer ju nödvändigtvis inte synas i resultatet då. Mm. Det är något som är tråkigt. Och hur känner du liksom för den här dynan? Alltså det är... Jag känner inget... Alltså hur den påverkar, liksom hur du tänker alltså, något kring den. Jag tränade ju väldigt mycket inför ungdoms-VM för mig då förra året. Mm. Då körde jag på den varje dag och då kände jag ingen direkt nedsättning liksom. Nej. Och jag har typ aldrig riktigt gjort det. Men det som får mig emot dynan är att alla mina bästa prestationer, oavsett hur mycket jag har gjort på, tränat på en hård eller mjuk dyna, har alltid varit på en mjuk dyna. Mm. Så det går liksom inte riktigt att tala emot för du, att... Du gjorde ju en tävlingsstrikt bänk på 190. Dagen efter VM, ja. När du och då hade du failat 186 på VM-dagen. Ja. Så efter du har tävlat på ditt första VM, ja. Så kan du 190 dagen efter på en mjuk dyna. Mm, ja, men det var för jag var inte heller riktigt nöjd med hur jag gjorde inför sista lyftet. Nej, så jag var såhär, jag behövde utvärdera träningen. Ja. Och därför ville jag göra det dagen efter. Träningen hade gått bra bevis. Ja. det är ju liksom... Det är ingen snack om att... Ja, men, nej, men så det känns ju alltså... Men, du ska träna mer nu på hårda dynan inför? Alla singlar och tävlingsspecifika lyft som kommer under min, vad man kallar, toppning. Mm. Alltså så här, det kommer vara på en hård dyna. Mm. Sen vet jag inte om jag sen typ gör back-off-setten som jag har sen på en mjuk kanske. Bara för att lära sig den där skillnaden. Mm. Men jag kommer göra alla mina singlar där bara för att det ska bli relevant på något sätt. Och sen vill jag nog träna för att lära mig den ännu mer. Mm. Men om jag har något som inte är så tävlingsspecifikt i träningen, då kommer det vara på en mjuk dyna för att det ska vara översättbart. Mm. För jag kan ofta typ inte jämföra sätt på en mjuk dyna och en hård dyna. Nej, det var med en sak som drar mattan under fötterna på en lite, det är att som det har varit många tävlar, man och även för andra, med att man värmer på en mjuk dyna, sen tävlar man på en hård och då blir det väldigt bara shit, vad hände? Och det är ju därför man behöver växla lite och få ett för det är inte så att det kastas om, men i vårat fall, jag vet inte. Det är ju kilon ändå. Och de kilorna spelar ju roll. Absolut. Så då måste man ju lära sig hur man ska plocka med sig på bästa sätt. Hur man ska tappa så få som möjligt. Ja, så därför räknar jag med, jag tänker ju väldigt pessimistiskt kring min form inför EM nu. Mm. För jag var så här, att jag skulle vara god för 200 på senioresen. Det är inte fel på formen. Det är fel på utrustningen. Men jag måste ju, jag tror att jag kommer behöva vara i bättre form än vad jag liksom tror för att nå det målet. Ja. För jag vet att det kommer bli ett dropp där. Jag måste ju ha ännu mer marginal liksom. Det man kan göra för att någonstans, tänker jag också, för att jag ger en själv en ärlig jämförelse, så kanske man inte kan kolla med vad man gjorde på SM. För både du och jag körde senioresen på mjukdyna, och vi får kolla på vad vi gjorde i höstas. Ja, som du gjorde 186 på en hårdyna. Slår du där, ja, men då är du bättre. Ja. Jag gjorde 2,30, slår jag där, då är jag bättre. Så det är det man får titta för, för det är det andra spelregler. Ja, definitivt. Men och med det liksom, med att du har fått modifiera det, så kommer vi in lite på andra frågan där vi pratar om nu. Vad är dina mål och förhoppningar om EM? Det är väl att sätta det där, alltså ända sen efter VM så har det väl varit att sätta 200 på tävling. Och det är inte bara för att sätta den gränsen, för det skulle vara ganska förhindrande efter ett tag när man har inte gjort det så många gånger. Men det är för att det är ju juniorvärldsrekordet just nu. Mm. Yes. Nice. Så gällande juniorvärldsrekord, minus 74 junior, är ju 200. Mm. Så det vill jag väldigt gärna sätta nu. För det innebär ju också antagligen en vinst i min viktklass, nytt världsrekord och en vinst på poäng som jag även vill göra bland juniorerna. Men du går, alltså, men då vet vi att det är 200, vad är rekordet på nu? 200 blankt. Det är 200,5. Är det standard? Du behöver göra det, för det är inte en standard. Nej, det är en fransman som har det. Det är en fransman som har det på 200. Så du vet 200,5. Men, och det är förstås att du vill, men samtidigt för att du ska göra 205 på en hårdbank så kanske du måste vara stark för att göra 205 minst på en mjuk. Och det kräver ju ganska mycket av dig då. Hur, och tänker du då, för då måste du, för du har bra motstånd. Mm. Ja. Och hur liksom, du går i första hand för liksom, men guld. Eller så är det, om man vinner så slår man också rekord. Exakt. Och de kommer gå, men det kanske är så att det räcker att lyfta 195. Ja, men alltså det handlar ju helt om den jag möter nu igen från Kroatien. Och han är ju, vi har gjort samma typ av träning, det här mål. Men han har gjort 2,5 kilo mindre än mig på tävling bara. Mm. Men det var ju runt i slutet av 2021. Mm. Så det kommer ju handla väldigt mycket om hur han är i slag liksom. Mm. Så det kommer ju vara, det är ju först och främst att slå honom. Det känns ju, jag brukar inte vara sån som är så här, jag måste vinna. Ja. Det brukar ofta vara om siffror för mig. Eller att egna mål liksom. Men du har ju inte... Det får man också göra. Du har ju aldrig riktigt haft riktig konkurrens med något. Nej, tärnat. Det var väl senior SM som första gången. Ja, då var det Eddie liksom. Ja. Och det är en bajsmacka där. Nej, men alltså det var ju först, så det här är ju första tävlingen du står med, vad ska man säga, rimligt mot någonstans. Ja, men det är samma nivå. Det är liksom head-to-head tävling någonstans. Så det blir ju också något speciellt med det. Sen är det en bara, och det kan ju, alltså sen rätt vad det är så har du fem exakt. Som du möter. Ja, exakt. Så det är ju...
Det blir ju speciellt den delen också. Men målet är först och främst att vinna och förhoppningsvis slå rekord. Sen är ni ju också, så ni alla fem killar, men ni är ju fem stycken juniorherrar som alla kan vinna bästa lag. Exakt, det är det som är, så det är, också det, är det som driver att man vill göra bra för sig själv. För att, jag tror att för att sätta det liksom så här, då måste ju jag, alltså jag har ju ändå, om jag förbereder de andra, 83 och 93 är ju jäkligt tuffa för Axel Jonathan. De som jag åker med som också är med juniorherrarna. Så... Dina poäng blir viktiga. Ja, men exakt, det blir det. Man känner att man måste få den åt. Ja, för då, de... För axeln. För axeln. Ja. Ja, nej, men precis, så där har vi lite tankar. Och hur ser din träning ut nu in i det sista? Ja, det är... Och bara några veckor kvar. Alltså, om man kollar de senaste, vad blir det, 60 dagarna, så har det blivit mer och mer specifikt utifrån mina så olika träningsperioder. Mm. Så jag börjar liksom med singlar nästa helg. Då börjar det, och då blir det väl ett gäng. Nästa helg, vad är det, 3,5 veckor kvar då, eller 2,5 veckor? Ja, det är nog 2,5. Ja. Det ligger runt någonstans här. Så vi har 3,5 veckor kvar när vi spelar in det här. Oh, yes. Jag tänker för egen del, vart jag ligger. Är det dags att börja nu? Ja, nej, men det är 2,5 veckor stämmer. Och får du tävla på en onsdag, den 3 augusti? Exakt. Ja, ja. 17.00 start. 17.00 start. Ja, är det samma, är det svensk tid Budapest? Jag tror är det en timme? Om Litauen var en timme så måste ju Budapest också vara. Ja, det måste det vara. Minst. Vi återkommer. Men det är också i alla fall något som man nämner, det är träning hela tiden. Alltså det är inte så här som traditionell toppning kan vara, att man bara ska på något sätt komma i form. Alltså det är väldigt likt ett vanligt träningsblock som jag har, bara att det är singlar och mer tävlingsspecifikt i det. När liksom börjar du plocka av volym någonstans? Jag tar en vilodag innan tävling. En vilodag, ja. Och du bänkar du 7 dagar i veckan nu? Ja, 6 är det nog i snitt närmare. Okej, så du gör, och sista på, om du tävlar på en onsdag på måndagen då, ifall du vilar tisdagen, vad är det du gör på måndagen? Ja, då kommer det nog vara ett vanligt pass. Alltså precis som innan, man bara fast med högsta. Det är ett set som är då det första. Innan setet när man börjar plocka av vikt, då kommer det vara nära maxtungt. Okej, ja. Ja, men bra. Och det här, de sista 24 timmarna innan tävling, hur det liksom ser det? För nu har du ändå tävlat internationellt och tävlat på senioret. Alltså det som blir intressant är att du har varit bortrest och tävlat. Ja. Som du har gjort i Nässjö, du har gjort det i Örebro. Örebro kanske också var bortrest i Piteå och även Litauen. Ja. Så hur tänker du? För du ligger på gränsen, du behöver inte banta. Nej. Men du kan inte heller gå liksom lös på en buffé på kvällen. Så hur ser det ut, och även andra saker? Vill du vara i fred? Vill du hitta på saker? Nej, jag försöker bara leva exakt som man brukar. Alltså eftersom, som jag sa, jag förändrar inte min träning någonting. Nej. Jag förändrar, alltså det ska ju vara som ett pass med bara första singeln liksom. För det är då jag är som i bäst form. Och levererar så bra som möjligt. Så jag försöker inte förändra någonting. Sist så gick det väldigt bra av att liksom inte göra, alltså ingen skillnad alls. Bada, spa och... Ja, jo, det är... Nej, men att bara göra liksom, vara. Du gör inga konstigt. Du behöver liksom inte gå undan och... Nej, jag tror det bränner för mycket för mig. Alltså personligen, vissa kanske vill chilla, men... Jag tror så här, för jag tycker vi påminner om varandra på många punkter. Och en sak kan vara att jag tror att du har inte svårt att fokusera på uppgiften. Så om du skulle, om du skulle ligga på ditt hotellrum så här sista kvällen, säg klockan 18.00 kvällen innan. Så bara, nej, men nu ska jag vara på hotellrummet. Då kommer du bara liksom, då fastnar man i en loop av att man ska så man vill gärna göra något istället. Jag vet inte om du känner samma sak. Jo, men alltså, jag skulle kunna träna dagen innan. Alltså det är jag behöver inte bli nödvändigtvis bli i bättre form av att vila dagen innan. Nej, alltså just så för mig, men det beror på hur träningen ser ut. Men det är också hur man är van att träna. Givetvis. Så det behöver inte vara att man ska, alltså inte förändra någonting. Det är väl mer kanske att jag försöker kämpa för att hålla mina vanliga rutiner uppe när man är bortrest. Mm. För det är enkelt att man gör något helt annat. Så här maten, alltså bara vara lugn när man är med folk och inte springa runt där som en gris. Ja, nej, men där har vi det. Och så sista 24 att liksom inte göra några konstigheter. Och kanske psykar de andra juniorerna. Psykar de andra juniorerna. Gör de lite skräga. Gå liksom anlita någon som ska gå och knacka på deras dörr mitt i natten. Så tar du fel dörr så du bankar på Stevens dörr. Så händer ingenting. Oh, ja, nu. Ja, men bra. Men jättetack för att du var med. No problem. Och stort lycka till. Och vi kommer ju höras mer och ses där nere. Idag. Men tack så jättemycket. Idag med. Tack så jättemycket för det här. Tack detsamma. I bänkpress får avståndet mellan händerna vara högst 81 cm. Conny har lång rygg. Han böjer den som en fjäder och skapar ett motstånd.